När det här sänds så är det julafton. Och ett vanligt år så skulle vi ha samlat här på torget och lyssnat när julaftonskören sjunger in julen. Vi skulle också ha lyssnat på när Anders Lennartsson lyser frid över Örebroarna för att det är julfrid. I år är inget vanligt år. I år får vi göra allting lite annorlunda. Men vi försöker ändå göra tillsammans den julstämning som vi alla förväntar oss. Vi får fortsätta vara rädda om varandra. Vi får fortsätta att hålla distans. Tillsammans tar vi oss igenom det här. Och tack för att ni värnar det lokala. God jul! Gott nytt år önskar jag och julkören till er alla. Vi hoppas verkligen att nästa år kommer att bli ett mycket bättre år. Då hoppas vi ju självklart att vi ser er på Stortorget i Örebro 12:00. För då sjunger vi in julen. Och fram tills dess, håll ut. God jul! Det här året är inte som andra år och den här julen är inte som andra jular. Men några saker består. Människans okränkbara värde. Det som är viktigt i julens händelser när Gud blir människa. Och någonting annat som är likadant är att jag som varje år lyser frid över Örebro stad och landsbygd. Och jag gör det på det här sättet, som vi har gjort i många år på den här platsen, nästan 700 år. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin julefrid.